Det har visat sig att videoguider har varit väldigt effektiva och allt fler vill göra sådana själv. Man kan använda gratisprogram som Screencast-O-Matic, men det går också att använda Teams. Fast det finns några små saker som är bra att åtgärda. Då du bandar till Teams så kommer det att se ut så här. Då du går till din grupp och bandar in så hamnar alltså videon i flöde. Och om det vore så att du var inte nöjd med videon så kan du givetvis ta bort den. Då går man till de tre prickarna. Vi går till öppna i Microsoft Stream. Och nu hade jag redan tagit bort den här videon. Men själva inlägget här i flödet finns fortfarande kvar och den får jag inte bort. Så det är ju kanske lite trist att göra en video här och om du vill göra om det så får du inte bort den. Du kan inte heller göra en video för hela nästa vecka utan alla hamnar då automatiskt här i flöde. Men det finns som sagt en omväg. Och omvägen är att jag har skapat ett team som heter Peters inbandningar. Du får ju hitta på vilket namn som helst. Och här i Peters inbandningar, här skapar jag mina videoguider. Och det går till på det sättet att jag håller ett möte för mig själv. Och jag gör nu ett exempel. Jag har min videokamera på. Jag kan stänga av om jag vill. Det är upp till dig hur du vill göra det. Och jag väljer möte nu. För att dela min skärm väljer jag öppna resurslist. Och här kan vi till exempel ta en PowerPoint om programmering. Och då jag är klar att börja så går jag in till tre prickarna och väljer starta inspelningen. Och här ser jag att inspelningen är igång. Och jag kan börja med stoffet och prata om div-taggen och hur jag har lagt en bild just i div-taggen. Då jag är klar med min inspelning så väljer jag på stoppa inspelning och jag väljer också att avsluta möte. Jag avslutar möte av den orsaken att först då kommer Teams att behandla den här inspelningen. Och här har jag min inspelning. Den kommer automatiskt hit. Jag går till tre prickar och behöver vänta på att länken öppna i Microsoft Stream kommer fram här i menyn. Nu var inspelningen färdig flyttad till Stream. Och det betyder att jag kan gå till öppna i Microsoft Stream. Och här ser jag då videon. Och jag kan gå till de tre prickarna. Jag kan börja fast med att beskära videon om jag tycker att den här inledande svarta rutan är onödig. Så tar jag tag i handtaget. Så här. Och samma sak om jag vill sluta den tidigare. Så ändrar jag även på det. Och väljer tillämpa. Och medan vi väntar på
att videon blir trimmad så går jag till uppdatera videoinformationen och jag kan till byta namn. Och här får jag då se vem som har rätt att se den här videon. Och tills vidare är det bara jag och teamet Peters invandringar. Vill jag att alla inom EduVasafi ska få se den så klickar jag i rutan där. Vill jag begränsa det så går jag till mina grupper och så ska vi söka efter vaskelådan Koulu. Och här kan jag då välja alla de grupper där jag vill att videon ska vara tillåten. Nu betyder det ju inte att videon automatiskt hoppar iväg till vaskelådan Koulu, utan det måste jag då göra separat. Och vi kan trycka där på använd. Och så går vi tillbaka och väljer dela. Och så får jag en länk som jag kan kopiera. Och länken använder jag då i vaskelådan Koulu. Skriver en ny konversation och klistrar in länken och skickar den till flöde. Och på det här viset kan du ha ett bibliotek med en massa inbandningar i ditt eget team. Och alltid då det är dags så kopierar du länken och klistrar in det i alla de grupper, i alla de team som du vill ha den.